Hej och välkomna till veckans digitala sändning. Nu står vi mitt ute i skogen och Ylva, var har vi hamnat någonstans? Ja, det här är ett riktigt ruskigt ställe. Första gången vi red förbi här med våra hästar så spunkade de ganska rejält faktiskt. Ja, jag undrar vad som rör sig inne bland tallarna här bakom. Hur var det egentligen här på den här platsen? Vad har hänt här, Mats? Ja, det här är stället där den sista avrättades 1845. Men vem var det? Han hette Långlars Olof Hansson. Och Långlars, det är ett sånt där gårdsnamn som är jättevanligt här uppe i Dalarna. Eller så var han längre än en fura. Så kan det också ha varit. Men han föddes faktiskt ganska nära våran gård. Lite småläskigt. Ja. Varför avrättades han då? Någonting vi aldrig skulle kunna göra. Han avrättade sin hustru medan hon sov. Han smög in mitt i natten alltså? Mitt i natten. Och sen knatade han över till grannen och lånade ved för att elda upp kroppen. Mysig kille, något. Knappast. Ja, vi lämnar det. Och vad har hänt sen sist? Det har varit påsk den här veckan. En väldigt annorlunda påsk. Vi valde att stanna hemma på grund av coronan och höll kontakt med våra nära och kära via telefon och FaceTime. Tekniken är fantastisk, eller hur? Den är riktigt bra. Men ska vi lämna den här läskiga platsen då och gå till något annat ställe där vi ska göra dagens fråga? Ja, vi knatar bort lite längre bort där vi har Siljanspilens bågskyttearena. Och där går vi igenom snabbknockning. Precis. Häng med. Häng med. Snabbknockning. Det är ett av de absolut viktigaste momenten i beridna bågskyttet. Den viktigaste saken i det här är hur bråttom eller hur fort ni än ska knocka, så stressa inte. Ta det lugnt. Träna mycket på det här. Gå och lek. Hantera pilarna. Tids nog så får ni upp farten mer och mer. Ju mer ni håller på, desto snabbare kommer det att gå. Men var konsekventa. Och vi ska gå in på lite detaljer. Detaljerna, ja, det är en detaljsport. En materialsport. Här är några typer utav knockar som finns på marknaden. Vi har en turkisk knock som svänger och ser ganska lik ut en vanlig knock, men den är lite propellersvängd. Vi har en amerikansk knock. Den är lite vidare. Den är bred i sig. Gapet är öppet. Det är också en snabbknockningsknock. Sen så har vi en standardknock. I det här fallet en Easton Superknock. Så här ser de ut när man köper pilarna. Och oftast om man köper pilar så har man de här knockarna med. Ja, skillnaden är, de är inte lika vida och så. Men med lite enkla handgrepp så kan man få ut dem med en tång. Se till, nu står vi ute och det är lite kallt och så. Se till att knockarna åtminstone är rumsvarma. För annars kan det hända att de spricker och går av. Jag sätter ganska långt ut på toppen av knocken. Så försiktigt bänder jag ut den. Försiktigt bänder jag ut den. Vill man ha propellereffekten, då kan man vrida dem också lite grann.
Så här kan man leka lite grann. Prisskillnaden är ganska stor. Många gånger får ni den här nocken med på köpet. De här kostar en väsentlig del mera än vad de gör alltså. Men det här är precis som allt annat en smaksak. Och det ska ni komma ihåg att det är bara det som passar er som är det bästa nog. Så prova gärna runt, kolla på andra när ni är ute och träffar andra beridna bågskyttar och så. Prova gärna, titta lite. Fråga om ni får klämma och känna. Det är viktigt. Ja, det här är den delen som man kan göra någonting åt. Sen, nästa del är greppet. Fattningen av pilen. Hur man tar tag i pilen. Nu ska jag visa med standardnockarna. Här har vi gjort en liten mattina. Att när man börjar med snabbnockning så är det enklast att jobba med tre pilar. Tre pilar är händigt och behändigt att hålla på och jobba med. Nu lägger jag i ordning dem för tre fingerdrag. Jag lägger dem som en solfjäder bakom samtliga fingrar på framsidan av bågen. Så om man tittar så ligger de tripp, trapp, trull. När man greppar pilen så finns det många olika varianter. En variant är att man lägger pilen så att nocken ligger en bit in på pekfingret. Nästan inne vid inre pekfingerleden. Man fattar ett stadigt grepp med tummen utanpå och nyper fast pilen här. På det här sättet är man stadig och när ni har gått in diagonalt trycker ni på, låter tummen glida över och strängen kommer in mellan tummen och pekfingret. Här har ni nocken liggande mot pekfingret och strängen följer pekfingret och hittar rätt. Klick. Där satt den på. I samma svep så glider pekfingret tillbaka och ni har trefingerdraget. Teknik nummer två. Lite grann som vi kallar för penngreppet. Det är att vi lägger pekfingret runt nocken vid mellersta pekfingerleden. Långfingret nyper fast pilen och tummen lika så. Här går vi ut, kommer i en vinkel där strängen har möjlighet att följa pekfingret och nypa fast. Samma läge blir det här. Glid tillbaks. Ni har tre fingret på plats. För tumdrag så kan vi göra på det här viset. Vi tar tre pilar även här. Lägger in tre pilar bredvid varandra mellan pekfinger och långfinger. Vrider mot sols så att pilarna bildar en solfjäder.
och stänger de tre nedre fingrarna. Långfinger, ringfinger och lillfinger. Här ligger pilarna i ordning. Här vill man gå in, fatta ett enkelt grepp. Precis som i förra tekniken. Mellan pekfinger, långfinger, lägger på tummen. Viker upp ovanför tummen. Kommer bakom. Trycker fram, låter tummen passera på ena sidan strängen. Lång och pilen på andra. Trycker tillbaks, klick. Glider ner med tummen under. Pekfingret vid sidan. Stänger handen. Klick. Här är ytterligare en teknik. Du går rakt upp. Kommer underifrån. Ta med dig pilen. Rakt upp. Gå runt. Tumdragstekniken. Det är två tekniker i både tumdrag och trefingerdrag. Ja, vi brukar alltid säga att nummer ett för att bli riktigt duktig i bridigt bågskytte, det är hästen. Du behöver ha en häst som är bra tränad, som är reglerbar i fart, bland annat. Men nummer två är ju det här med knockningen. Och här är det bara att öva. Vi måste öva mycket från marken. Och även vi som skjuter så mycket måste hålla igång även när det inte är säsong. För det är ju färskvara. Ja. Eftersom vi står här på Siljanspilens bana i Rättvik, så tar vi och bjuder er på en liten rundtur runt själva arenan. På Handtrack. Häng med. Vi syns nästa vecka med en ny digital sändning och en fråga som ni har önskat. Ha det bra så länge. Ha det så gott. Auf Wienerschnitzel. Are you okay? Yes. Okay. You? Yes, okay. Here? Hop!
horse. And left side. Okay.